En folkresning mot Tengil och hans män skall därefter äga rum. Portarna erövras, men Tengil kommer dit med Katla. Jonathan lyckas dock rycka ur hornet ur händerna på Tengil, och Katla går till anfall mot Tengil och hans män. Efter att kampen är vunnen ber Orvar Jonathan att föra Katla tillbaka till Katlagrottan. När Jonathan och Karl ska rida över hängbron blir hästen Grim skrämd. Jonathan tappar hornet ner i floden. Det gömmer sig högt uppe på en klippa och Jonathan knuffar ner ett stenblock på Katla. Katla ramlar baklänges ner i floden där det blir en strid mellan Katla och lindormen Karm, som slutligen dödar varandra. Det slår läger vid samma klippa vid Karmafallen, där det stannade första gången det färdades till Karmanjaka. Jonathan berättar att Katlas eld har bränt honom och att han nu kommer att bli förlamad. Jonathan vill helst dö, men berättar om vad som händer då. Om landet Nangilima, där det endast finns glada äventyr. Karl vill inte skiljas från sin bror, utan bär honom på ryggen fram till ett stup och hoppar sedan. Åh, Nangilima, ja, Jonathan, ja, jag ser ljuset, jag ser ljuset.